Tjena allihopa, det är jag Jacke och välkomna ska du vara till en ny video. Ja, vi kör på en server. Ägaren är mine7adam_e4. Det är en server, vi ska göra let's play på den här, Filip och jag tillsammans. Men, ja, och jag har bytt skin. Ja, han har bytt skin. Ja, det kommer bli skitkul. Här, det där är första. Ja, lite OP, alla inne så tidigt och så. Ja, vi har precis startat den. Ja, det här är ägarens gemytliga hus. Han ska bygga en stad här. Och vi tänkte hjälpa honom. Börja helt random. Jag gjorde lite off-cam fast jag ville igenom sakerna. Så vi började helt gemytligt. Men vi börjar väl med att sjunga trä. Råkar jag säga. Ja. Men ska jag hugga ut utan vi ska hålla? Ja, vi kan fixa lite stenvapen först. Jag fixar lite stengrejer då, så att jag kan hugga lite spade, eller så jag kan göra en spade. Jag har workbench så du behöver inte göra det. Nice. Och den här kan verkar väl vara jätte okej, va? Vänta, kan jag stadsminis va? Pen Adam. Jag vet inte hur man stavar det där, men åh ja. Om ni hör ljud i bakgrunden så har jag gäster och det är livet som fasen. Börja med att hugga sten då. Jag får få en sten bara. Du får fixa pickaxe. Ja. Men det är survival, man måste tåla survival. Vi brukar köra på servers. De här videosarna, jag har inte bestämt någon tid. Får han vara statsminister? Eller vill han vara? Får jag vara statsminister? Ja! Jag är statsminister! Bara... Kan jag få det då? Ja. Ja, perfekt. Va? Va? Tigger du till det saker? Det är survival. Man ska låtsas som att de inte är här. Fuskar. Vet inte vad survival är. Man kan få träspad i så fall. Jag vill ut där vi ska bo då. Bam och bam. Ja. Jag gör alla stenvapen till mig. Va? Jag har allting nu. Åh, han hjälper till. Åh, tack! Det är väldigt mycket skrivande nu i början av servern. Ni ser här. Ni ser alltså. Vänta, det är någonting roligt här. Okej, här pratar vi om våra YouTube-kanaler. Vem här kallar du bug? Jag tar allt hos. Han har också en YouTube-kanal. Ja, han. Jag vet inte vad han heter. Men jag känner egentligen inte honom. Det är Filip som känner honom. Ja. Ja, de går i samma klass. Nej. Nej, gör det inte. Samma skola. Vilken klass går han i då? 4. Ja, men då vet jag det. Det är bra. Ja, bra början. Jag vet typ ingenting. Men jag går inte på Filips skola heller. Nej, eftersom jag inte går på hans och han går på hans skola så det är ganska självklart, men jag har slut på mat så en. Måste se naturligt ut. Japp. Ja, vad fick jag till workbenchen? Stone, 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 stone. Vänta, Filip, vad ska vi ha för saker? Vad menar du? Eller liksom... vad ska vi ha typ ett kisthus? Eller, vi kan väl bygga ett stort hus? Ja, vi bygger ett stort hus. Vi frågar, alltså vi vill inte förstöra en server för ägaren. Får vi...
jag börja hugga trä då? För jag antar att vi ska bygga för det. Det är typ det simplaste. Och få i början. Har du mat? Mat? Nej. Inget mer. Ja, fråga om jag också kan få. Skriv kan vi få. Men alltså, det känns, ni kanske tycker, eller ni får gärna skriva i kommentarerna. Hur långa videosarna ska vara. Eller varje video ska vara. Jag tycker att det ska vara random. För jag är ingen sån här strikt schema YouTuber. Nej, jag har ingen mat. Nej, han har inte heller mat. Det skrev han förut när jag var inne. Men han kanske hade nu. Vi får börja odla helt enkelt. Oj, det där var lite random. Okej, jag måste göra en sten. Vi lånar hans Wumpert, eller jag gör det. Nej, jag ser alltid Wumpert. Wumpbench. I så fall workbench, Filip. Det kan jag. Men jag kan säga wood. Jag kan prata svenska. Imponerande va? Jag kan prata engelska. Ja, jag är svengelsk. Japp. Jag pratar. Utan, sova eller lefta och joina, please. Aldrig. Och jag känner inte ens. Va? Oh, jävlar, vilket lag. Jag kan inte leva för att... Men shit, laggar! Jag kan inte hugga sönder det där träblocket. Men jag ska kolla om det är något till... Oh, jävla, en gruva. Åh, vad är det här för gruva? Det kan vara... Adams tillfälliga grotta. Välkommen. Snyggt, Adam. Damp. Jag får damp. Jag får damp. Vad vill du? Åh, oh, det här... På kanten måste det se ut som vanlig mark. Japp, det måste det. Men, jäklar, vilket lag. Kan du krossa block? Ja. Oj, ho. Jag kan inte... Här... Ah, jag är jagad. Det här, ja. Vi får väl bygga in oss i berget också, va? Vi kan bygga oss under marken. Ja, hur många är det som där? Är det du och Adam? Ja. Hermilo som han kallas. Ja, det är helt enkelt. Vänta. Jag kan krossa block här, men inte där borta. Var? Ett ställe. Och hitta kol. Nej, det är så jävla värt det. Och lava. Ja, det får du säga. Jag ansvarar för trä eller material. Han är duktig verkar det som. Han är YouTube-stjärna. Nej, han är inte YouTube-stjärna. Jag vet vad... Oj, det där var ju lite onödigt. Är du inte nöjd? Men det... Va? Är du inte nöjd? Med vad? Men då, jag... Kriper! Jag hittar iron. Kom, kom, kom. Kom, si, kom, si. Vi måste ha mat. Kom, si, kom, si. Om ni... Ja, hej då, kreppel. Nej, jag fastnade vid honom. Nästan. Här, YOLO! Det finns ingen mat på hela spelet. Va? Det finns inte mat. Jag vet. Hörde det. Jag har iron, jag har iron. Ja. Alltså när man... Nej, jag behöver två till för chestplate. The fuck. Vad är det? The fuck. Oh jävlar, ännu mer iron. Jag har råd med chestplate. Okej. Alltså jag letar efter mat, det är ingen mat. Gå inte för långt bort bara. Ja, jag ser det snabbt. Ser du mitt namn? Vi var jäkligt nära på staden där, men vi måste skaffa mat.
Jag kan göra, Jag jag har har 10. ingen mat. Nej, inte jag. Åh, tur. Jag är så van vid SG så jag trodde det var någon med mig. Ja, jag ska bygga mig upp. Nu dog jag. Va? Hade du saker på dig? Var det långt bort? Då jag ska visa att jag hittar iron. Jag är så stolt. Kian håller på att dö. Jag Hej, håller på. hej, hej, hej. I hit the iron. I hit the iron. Han får inte ta det. Iron. Han får ha Aj. Vänta, kan jag... Men det här går åt fel. Försökte simma i lava för att flyga. Nej, jag hittade inte grejerna. Skitsamma. Skitigt. Skitigt, jag har egen sten. Så där tänkte ni hela tiden säkert. YouTube. Det där lät failat. Sådär! Här har vi mitt ställe. Det Det är går så inte heller. fint. Ja, men Jag jag... har fått här. Okej, då får... Skrev han. Akta, krype! Göm! Var är krypen? Jag har den. Ja, här är den. Nej, vad fan? What the Det fuck? här går åt. Dog du? Bra. Vart ska vi? Du måste skaffa ett vapen. Ja, jag får inget. Jag tänkte Där, fixa. Oj. Vänta. Oh shit, jag behöver mat. Har du mat? Nej, det har jag inte. Oh, jag behöver mat. Vad sa du? Åh, oh, rotten flesh. Jag Vi lånar det måste här. samla på oss lite. Men vart är ditt träjacke? Jag ska ge dig det. Jag åt rutten fläsk. Jag kan springa i alla fall. Här har du. Ben och ben och ben. Vänta, lag. Eller det kanske två lag, men oh, ja. Skitsamma. Okej, här är mitt lilla fina ställe. Alltså, vi måste Måste fixa göra ordning en mer gemytligt. det där. Det där är inte. Ska huset gå upp till så här långt? Vänta. Jag ska inte fokusera på huset nu. Jag ska mer fokusera på att få lite amma. Vi måste samarbeta här. Så, nu har vi mitt gemytliga ställe här. Det är inte gemytligt. Fuck you. bim, bim, bim. Men här kan vi inte bygga det för nära. Ja, det tycker jag. Du måste skaffa vapen. Jag tänkte mer att vi skulle ha det typ... Jag måste sluta nu. Tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi. Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker om den här servern. Ni får tåla det där i bakgrunden. Ja, lämna gärna en like. Ja, så ses vi i nästa video. Hej då!